På lördag så beslutar Piratpartiets medlemmar om ett nytt principprogram. Principprogrammet är vår politiska ideologiska grund. Och det är här vi baserar all vår sakpolitik. Styrelsen har jobbat nu i 1,5 år med att ta fram ett nytt förslag till principprogram. Det här nya förslaget ger oss en tydligare riktning. Det ger en tydligare förankring i de förändringar vi ser i samhället idag. Och det ger oss tydliga värderingar i frihet, värdighet och deltagande. Och det ger oss ett slutmål. Egenmakt. Det vill säga att människor ska känna att de har faktiskt kontroll över sina egna liv. Det är otroligt viktigt att alla ni medlemmar känner att det här principprogrammet är förankrat hos er. Att ni känner att ni förstår det, att det ger det stöd och den riktning som ni behöver för ert politiska engagemang. Det är kanske det viktigaste dokument som ni tar ställning till i partiet. Därför vill jag uppmana er att nu fram till på lördag klockan 13 registrera er på mötesplattformen, läs det här förslaget, delta i diskussionerna och lägg ändringsförslag. Vi håller också muntliga diskussioner varje kväll den här veckan klockan 18. Och för slutligen såklart, delta på lördag på mötet. För det här principprogrammet kommer bestämma vår riktning, våra prioriteringar, vår politik och vårt arbete de närmaste åren.